på. Gothic. Där. Ja, men vad, nu ska vi se setting up. Ja, vad spännande. Den säger att vi är live nu på YouTube här. Det, ja, då får vi tro på det då. Ja, vad jättespännande. Hej vill jag säga först och främst. Lite fördröjning, men så är det. Yes, så. Hej till er som tittar. Det här är alltså första gången som jag kör live via Zoom. Så därför så är det ett litet test det här. Och jag har ju Therese med mig idag. Du ska strax få berätta lite mer om dig själv, Therese. Mm. Och ja, det verkar som vi är igång, Therese. Du sitter hemma hos dig i Dagsjöfors. Och Danneke till och med. Jag är inte på jobbet än. Nej, just det. Danneke. Ja. Therese, varmt välkommen. Vill du berätta lite kort om dig själv? Vad du gör och vem du är? Absolut. Tack för att jag får vara med här idag. Det är ju alltid roligt. Jag driver Therese Helhetshälsa i Dagsjöfors. Och där jobbar jag med hälsa från grunden, helt enkelt. Är superintresserad och brinner verkligen för att göra skillnad, inte bara i den fysiska kroppen utan även det som hänger ihop med den fysiska kroppen, vårt mentala sinne och vår själ. Jag jobbar mycket utifrån kosten. Där har jag Anthony William, Medical Medium, som en trygg källa att luta sig mot. Jag har jobbat länge så att jag märker också att hans unika livsverk som han kommer med har en riktigt stor poäng. Mm. Så att ja, jag hjälper folk med alla möjliga, olika diffusa, vad ska man säga, symptom som inte den vanliga vården har verktyg till att ta hand om, helt enkelt. Just det. Så det gör jag. Mm. Något jag ska lägga till där, tror du? Eller var det... Nej, men det blir jättebra, Therese. Anledningen till att vi kör den här testen idag, det är att vi ska köra en längre live den 31 maj klockan 7. Och nu vet vi att det fungerar. Och då kommer du berätta mer om din resa, Therese. För det är alltid så spännande, tycker jag. För många av oss som jobbar med hälsa, vi har ju en resa som gör att vi känner oss dragna till det. Att vi har en passion att hjälpa andra människor. Och du har ju en intressant resa där, Therese. Så vi tänkte att vi ska prata om det. Och sen har du mycket spännande saker på gång också. Mm. Underbara matlagningskurser som du ska berätta om också. Det händer ett och annat, absolut. Det ska vi gå in på lite närmare. Ja, och jag tänkte berätta lite mer om min Shine Your Light. Men också min resa. För det har inte jag alltid pratat så jättemycket om på den här kanalen. Så att det kommer bli en spännande live och jag hoppas att ni vill vara med då. Då är det ju lite mer framförhållning än den här liven. Men det som är intressant med att vi delar här tillsammans är ju att det liksom går ihop. De här lite, delvis att vi har lite resor och vi jobbar på liknande sätt fast olika. Men att de verkligen möts och har lika viktiga poänger. Liksom. Mm. Men visst är det så, Therese. Och du och jag har ju känt varandra ganska länge. Mm. Vi gick ju samma yogalärarutbildning 2010-2012. Mm. Och sen så är det ju på senare år har vi liksom kommit tillbaka till varandra igen. Och tipsar ju klienter. Jag skickar klienter till dig och du skickar till mig. För att vi ser ju på hälsa på samma sätt. Och då skapar det en trygghet i att man, alltså det går inte bara att rekommendera vem som helst, utan man måste känna att det stämmer överens med hur man själv tänker och är möjligt att liksom se behoven hos människorna då. Alltså det är verkligen viktigt, det är inte bara att ta vem som helst. Nej, jag håller med precis, Therese. Och just det här du nämnde, Anthony Williams, det är också någon som jag inspireras mycket av kostmässigt. Och var det väl förra året gjorde vi ju den här 369-klänsen tillsammans, du och jag.
Det var väldigt roligt. Ja, verkligen. Och jag har gått några runder till på den sen dess, och det är väl snart dags igen. Men det är verkligen, och det är peppande när vi var fler. Mm. Har du en inplanerad, Therese, nu, eller går du på feeling där? Eller? Jag går lite på feeling, men jag har i bakhuvudet att efter alla studentkalas och grejer som kommer längre fram, det är en liten bit till, att jag ska ta det då, för det är rätt mycket annat som händer just nu, så då blir det, då ska energin räcka till att man är laddad för det, så man inte blir helt platt som en pannkaka om man ska göra ytterligare en grej. Man måste gå in med rätt känsla, och att man inte har för mycket runt omkring sig, så att man kan verkligen fokusera, för det är ju också en det är inte bara det fysiska som händer igen, utan det händer mycket mentalt med när man gör en sån kläns, och man kan jobba och stå i det, inga problem, men man ska inte ha för mycket på schemat, så därför väntar jag kanske en månad till. Men jag har gjort ett par, tre vändor här nu i våras. Ja. Jag tycker det är en viktig poäng, just om man vill göra en cleanse, att man har det lugnt runt omkring i den så mycket man kan. Inte ta på sig för mycket, för den här 369 löper under, det är 3 veckor, Therese, va? Eller hur? Nej, det är 9 dagar. Men 9 dagar? Ja, sen handlar det ju om att man har lite utfasningsperiod också. Just och sen det. Givetvis grund och botten är ju vart man själv befinner sig. Är man... Mår man ganska okej, så klarar man mer runt omkring. Är man lite sämre, så då är det ännu viktigare att vara sparsam med sin energi. Då. Just det. Nej, men den är väldigt intressant. Jag blandade ihop den med hans andra där. Han har väl någon som är 28 dagar. Ja, 28 dagar, ja. Precis, ja. Precis. Absolut. Men 369 är ju alltså, som sagt då, 9 dagar som man kör. Ja, och den är uppdelad i 3 skikt helt enkelt, för att den har olika uppgifter. Ja, men det är viktigt att göra det vid en bra tillfälle, så man får ut den bästa effekten av klänsen egentligen. Och alltså, den här sidan av året är ju ypperlig att göra det egentligen, verkligen, när allting kommer på nytt då. Och faktum är att våran lever jobbar, om man nu tänker på den sån stora motorn i det hela, jobbar i 9-årscykler. Så att varje gång det blir en 9-årscykel i ditt liv åldersmässigt, så renar levern ytterligare bättre helt enkelt. Och det är just därför den också är upplagd i de här 3 skikten, för att den i slutändan då verkligen kommer till dag nummer 9. Det är då det händer, det är den stora förlossningen, eller vad säger man, förlösande händelsen, är då den verkligen släpper taget om det som ligger på djupet. Therese, om man känner att det här lät ju spännande med 369, var kan man hitta mer information om det, om man vill göra det här på egen hand? Nej, men då tycker jag verkligen en stark rekommendation att man skaffar sig hans böcker helt enkelt, och det kan vara väldigt mycket att ta till sig, det är mycket medicinsk information, men det är ju Läka med detox som den heter på svenska då. Av Anthony William. Ja, Anthony William. Och det finns ju protokollen där i helt enkelt att följa. Men det kan vara överväldigande, och då kan man behöva ha lite uppbackning. Då finns ju jag i sådana fall, så man kan få stöttning till, på olika sätt. Och det kommer ju komma lite mer information om det i våran stora live. Ja, jättespännande. Som sagt, skriv in i kalendern nu, 31 maj klockan 19. Då kommer vi prata mer om kosten, hur den påverkar oss, vilken betydelse den har haft i våran resa, Therese. Både till det vi gör och hur vi har mått och så. Och också ser vi ju, som ditt företag heter också, det heter Therese Helhetshälsa. För det är någonting som vi också båda två har förstått under resans gång, att ja, kosten är jätteviktig och vi kan göra mycket med kosten, men vi behöver ju titta på helheten också. Vi behöver titta på hur har vi det med stress i vårat liv, hur funkar våra tankar, har vi rädsla och sånt som gör att vi sänker vår vibration. Så allting behöver vara med. Och jag tycker ju att Medical Medium Anthony Williams är helt fantastisk. Däremot så pratar han ju inte lika mycket om helhetsperspektivet, men det är inte hans roll, utan hans roll är ju faktiskt att lära oss detta om kosten. Och då kommer ju du in på en liten härlig bit med din Shine Your Light till exempel. Kan du bara ge en liten teaser, en liten smula av vad liksom det innebär, utan att
Jag kan berätta lite kort om Shine Your Light, för den följer egentligen den resan som jag själv har gjort. Den är, den är 6 veckor lång och det är en onlinekurs. Och den är uppdelad då på 3 moduler som är body, soul och mind. Kropp, själ och sinne. Och det följer ungefär den resan. Först börjar jag om kosten, sen börjar jag koppla upp mig till min själ. Vi är ju ständigt uppkopplade, men på något sätt öppnade upp för den dialogen. Och sen har jag också förstått hur våra tankar påverkar oss. Så man gör alla de här 3 delarna. Och det är så spännande, för att jag har ju kört igång den här första gemensamma starten nu. Den gick ju den 18 april. Och bara på den här korta tiden, vi är nu inne på vecka 4, så ser deltagarna så stora förändringar i sina liv. Och det är så häftigt, tycker jag, med små förändringar, väldigt små förändringar. Men det är kontinuitet i det de gör och det är det vi behöver. Vi behöver inte göra en jättegrandios förändring, det räcker med små, men bara vi gör det liksom, ja, kontinuerligt. Ja, men det är ju helt riktigt. Och det som är så spännande i det här är ju att, och lite att vi liksom kommer in i varandras områden, även om vi egentligen är det, är att man ser maten som alltså dess påverkan, som Anthony Williams skriver om i sin kostdagbok, där vilken själslig och mental påverkan varje grönsak och frukt har i våran utveckling, i våran i vårt liv liksom. Mm. Och det känns ju väldigt stort att tänka att det faktiskt har den påverkan. Hur skulle det annars vara? Eftersom vi är ju inte bara våra fysiska tänkande kropp. Vi är ju så himla mycket mer. Mm. Och det är klart att det vi kommer ifrån har ju också den storheten liksom. Mm. Ja, han har ju en fantastisk bok där han skriver om alla olika frukter och grönsaker. Eller inte alla, men väldigt många. Nej. Och jag upplevde ju det kan jag säga, jag upplevde ju när jag la om min kost. Jag åt ju 100% raw food i 2 år som ju påvillnade väldigt mycket om det som han förespråkar, Anthony Williams. Men det här var ju långt innan han var på tapeten så att säga. Och hur det påverkade mitt psykiska mående också. För det gör det. Det här med PMS försvann ju när jag åt så till exempel. Hade inte perioder av nedstämdhet och så dessutom så känner man en större koppling till naturen och man öppnar upp sig mer. Så att jag ser ju maten idag som att det är en viss vibration och precis som du säger, Therese, där att det påverkar oss på olika sätt och att det vi äter ska vi se som en gåva till kroppen. Mm. Att inte, oj nej men jag måste äta den här dieten och jag får inte äta något, utan det ska handla om att vi vill ge oss själva detta, en kärleksfull handling till kroppen. Ja, verkligen. Så det är intressant, body, soul. Ja, verkligen. Body, mind, soul faktiskt, just det. Spirit kallar jag den först, men jag ändrar det till soul sen, för vi pratar lite mer om själen här i Sverige. Ja, men precis. Ursäkta mig, men det plingade min telefon här. Så, så är det. Vi skulle kunna prata jättelänge, Therese, men vi det kör. Det känns så faktiskt. Men, den 31. Ja, vi gör det. Och då är det ju jätteroligt om ni är nyfikna att haka på och signa in för den datumen. Och då gör kommer vi prata längre. Det går ju också att lyssna i lurarna när man är ute och går om man vill, om man inte vill se våra nunor. Ja, men det gör det. Men sen är det fint, om ni är med på liven så har ni möjlighet att ställa frågor. Precis. Och det tycker ju vi är roligt. Och det kan också vara kul att dela det här med, om ni känner någon som kanske skulle behöva höra det här. Eller skulle kanske behöva komma in på den här liven för att det fattas något i deras liv av olika anledningar. Så är vi ju tillgängliga, vi finns ju här helt enkelt. Mm, det gör vi. Oh, verkligen, Therese. Vi brinner ju för att hjälpa människor till bättre mående. Ja, precis. Jättetack till er som tittar. Och tack, Therese.
Och kom ihåg nu att prenumerera på kanalen så ni får uppdateringar. Och tryck på gilla också. För det hjälper, att vi får, det hjälper kanalen att spridas mer så att fler kan nås av det här budskapet. Så ja, tack så mycket. Nu ska vi se hur jag lyckas stoppa det här då. Det ska bli spännande. Ja, det var ju spännande. Kanske man får... Så, här!